Varmt välkommen till den här veckans avsnitt av Magasin 76. Den här gången har vi tagit ett snack med nyförvärven Ken-André Olimp och Niklas Bergfors. Men vi börjar med The Hungarian Hurricane. Jag har sett på många ställen de skrev The Hungarian Hurricane, framförallt på sociala medier och sådär. Ja, det är ganska många smeknamn i början, men den där lät kanske bäst. Så jag är jättetacksam för Gurra. Jättebra smeknamn, tycker jag. Det nådde ända fram till ungen, och även i laget kallar han för Hurricane ibland. Så det var lite löjligt kanske, men jag tyckte om den. Men vi tar det från början. Hur svårt var det att ta det stora steget och lämna dina föräldrar och syskon hemma i Ungern och flytta till Sverige? Ja, jag vet, för mig var det ganska naturligt att vilja utvecklas av hockey. Och jag visste att i Ungern skulle inte bli någon om jag skulle stannat kvar. Så när jag fick möjligheten att provträna här i Stockholm, i Flemingsberg, så för mig var det jättenaturligt att ta den möjligheten, och sen kom jag in i laget också. Jag kan tänka mig att för mina föräldrar var det mycket, mycket svårare. Jag var 13 år och det är svårt att skicka iväg sitt barn sådär. Och det var kanske därför de flyttade också ett år senare till Stockholm. Men hur uppstod idén och hur tog du kontakt med Flemingsberg? Ja, det var Norbert Harry, Janos Harrys bror, som spelar i Flemingsberg just då. Han är 95, och vi kände han som tidigare, och vi bodde typ 200 meter från varandra, och det därför vi tog kontakt med han. Jag visste att han spelade i en riktigt bra lag och började provträna i Flemingsberg. På vilken nivå spelade du i Flemingsberg och hur upptäckte LHC dig? Vi spelade i J18 Elit och det gick ganska bra den året. Så Janos Harris agent tog kontakt med mig och ville värva till sig, och sen hjälpte han mig att kontakta Linköping. Så kontaktade han Thomas Montén, så fick jag komma hit och provträna, så kom jag med i laget, och ja, det var en härlig känsla. Gick du rakt in i LHC J20 och gjorde en massa poäng? Jag var en fjärde kedja spelare, knappt fick plats i laget, det var ganska dålig, och jag kände även att jag var efter i nästan alla saker. Men jag försökte sikta på att inte träna för den där året, utan träna för kanske nästa säsong eller även säsongen efter det. Så det är så jag försökte tänka, och bara kriga på. Hur var det då att gå rakt in i A-laget? Blev du överraskad över chansen? Ja, det var, jag kunde inte ens tänka mig att jag skulle spela här någon dag. Och man kan säga att jag hade ganska mycket tur att jag fick chansen att kunna debutera här, och det var, tror jag, mot Skellefteå första matchen. Det blev några skador så där, och jag tror det var 4 eller 3 killar som kom upp från J20 och fick spela med A-laget och fick visa sig. Så det var mycket tur, men mycket fight också. Du har ju blivit lite av fansens favorit. Ja, det är helt otroligt. Sen vet jag inte om jag är riktigt sån här fansfavorit än. Men det vill jag vara i alla fall i framtiden, och jag ska försöka i alla fall kriga på som vanligt och ge 100%. Kommer jag bli kanske en fans favorit även nästa år också, så det skulle vara jätteroligt, och det är jättestort. Vad har då Vilmos Gallo för mål för säsongen? Ja, kunna ta plats i laget. Just nu är vi 13 forward, så det är därför tränar jag också. Kanske komma till den. Börja kanske i en lägre kedja och sen kämpa mig upp under säsongen. Men framförallt vill jag vinna SM-guld med alla andra, och det är det som är målsättningen. En fantastisk säsong. Debut i LHCs A-lag, debut i ungerska landslaget och VM-spel. Hur upplevde du det? Ja, det var underbart. Det går inte att uttrycka sig. Att se fansen hoppa på läktarna ändå. Vi ligger under med 7-1 och de bara stöttar oss, och alla stöttar varandra. Det var bara hjärta, och det är underbart.
Ungern har fantastiska fans. Efter en av förlustmatcherna i VM så sjöng de för det ungerska landslaget nationalsången. Ni stod kvar på isen som spelare. Hur upplevde du det? Man började nästan gråta. Det var så stort. Jag tror inte att de som kommer från Sverige kan förställa sig. Men Ungern var i C-divisionen om 10 år sedan. Och sen, det är en otroligt bra resa som hela landslaget gjorde under den här perioden. Så det var mycket känslor. Kommer Ungern att spela i A-gruppen igen? Ja, det tror jag. Absolut. Förhoppningsvis i Danmark redan. I måndags klev Ken-André Olimb in i LHCs omklädningsrum för första gången. Han var på besök under veckan för att genomföra ett antal fysiska tester samt bekanta sig med sina nya lagkamrater och staden. Vi slog oss ner för att prata om hockeyns status i Norge och vilken roll Dan Tangnes spelade i hans klubbval. Men vi börjar med hans tankar om att komma till Linköping Hockeyklubb. Det var väl lite, jag var sugen på att testa ett steg vidare efter Tyskland och verkar som Linköping hade något kul på gång som kändes bra och att de var intresserade av både brorsan och mig. De har tidigare spelat ihop i landslaget. Nu ska bröderna Olimb också kampera ihop i klubblaget. Något som han och brodern Mattis har snackat om under de senaste åren. Ja, vi har pratat om det i nästan 10 år. Att vi var sugna på att testa det. Om det kommer ett erbjudande som var bra för båda. Att det kändes rätt för båda två. Det var det som var viktigt och det gjorde det nu i Linköping. Han beskriver brödrarrelationen som väldigt tät och att den har varit så under i stort sett hela livet. Ja, nej, vi har varit rätt tajta egentligen så i hela livet vill jag säga. Vi har konkurrerat ihop mot varandra upp genom hela barndomen. Så ja, alltid följt varandra. Även om vi inte spelar ihop för olika klubblag och pratas varje vecka och så relationen har varit hela tiden varit tight. När man talar om Norge och idrott så är det inte speciellt vanligt att hockey omnämns. Hur är egentligen sportens ställning i vårt västra grannland? Ja, fotboll är den största och längdskidor och vinteridrott men hockey tycker jag kommer blivit lite bättre de senaste åren och speciellt nu när Zuccarello har gjort så bra i Rangers så har det blivit lite mer medieintresse också. Men huvudsak så är det ofta under VM som det är mycket media. Ken-André berättar att LHC-tränaren Dan Tangnes spelade en stor roll i att det blev just Linköping. Han berättar också om Dans ställning i hemlandet. Ja, det spelar roll absolut. För det, man hörde runt och pratade med andra folk och, som hade haft han och som hade bara positiva saker att säga. Och, så var det liksom hans sätt att hans tänk. Och hur Linköping spelade in på när vi skulle bestämma oss vilken klubb det blev. Så han hade, det var en stor betydning att det blev Linköping. Men det är många som har respekt för att han kom i så. Ja, det är inte så många norska tränare som har fått träna i SHL. Det är kanske han och en till, Sjur. Så det är många som vet att det är inte så lätt att det, så de har respekt för att han har klarat av det. Avslutningsvis, vad har då Ken-André Olimb för förväntningar inför säsongen som kommer? Lite svårt att säga, men att man ska fortsätta utvecklas och så får man se. Jag är ju lite osäker vad man går till, så sen jag aldrig har spelat i SHL innan. Värvningen av Niklas Bergfors slog ner som en bomb i Hockeysverige. Nu berättar han om valet att flytta till LHC, vad han har lärt sig under sina år utomlands och varför det blir spel i tröja 56. Intressant organisation. Spännande lag. Det finns en bra blandning mellan importer, äldre, yngre. Man har en bra målbild. Ett bra tänk på att utveckla spelare också. Så det tyckte jag passade mig väldigt bra. Så sen är det fortfarande relativt nära hem till Södertälje där jag bor och så, eller där jag uppväxt och så, familj där jag bor. Så det är många pusselbitar som föll på plats och så just nu känns det bara jäkligt kul att vara här.
Niklas har varit på plats i Linköping titt som tätt under våren, men har bedrivit den mesta träningen hemma i Södertälje. Ett upplägg som han är van vid efter sina år som utlandsproffs. Nej, men det funkar bra. Det är något jag har kört i racet nu i alla år jag har spelat utomlands i 11 år. Så skött min egen träning och så. Så just nu har jag inget boende där nere, så det passar bra att de ger mig möjligheten att kunna träna hemma själv. Och de litar på mig och jag försöker vara så professionell som möjligt och komma hit med allt i topptrim. Jag försöker alltid pusha för att bli lite bättre än vad man var året innan och så vidare. Så, och det är på G. Så, men all grundstyrka, grundkondition och allt det där, det sitter på plats. Så, det är inga konstigheter. Hur känner du kring att komma hem och spela i Sverige igen? Nej, som jag sagt tidigare, det är jättespännande och ska bli jättekul och se lite hur ligan står sig och se vad jag kan prestera i den här serien då. Så det är bara jättekul och jag vet, jätteförhoppningsfull över det som väntar och så det blir kul. Niklas lämnade Sverige och Södertälje som 18-åring och det är inte förrän nu som han har valt att komma hem igen. Vi undrade vad han har lärt sig under sina år i USA och Ryssland. Alltså att ingenting går på raka spår liksom uppåt, utan det är mycket upp och ner och det gäller att lära sig att hitta det mentala och alltid fokusera på rätt saker och inte gräva ner sig för mycket och hela tiden se framåt och utveckla sig själv som spelare, för då så länge du gör det och ger allt liksom, och gör ditt yttersta, så då kommer det nog bli bra till slut. Så, det är väl det främst. Drömmer du fortfarande om att en dag återvända till NHL? Ja, det är det ju. Men det är inte det jag fokuserar på så, utan det är ju bara att utvecklas och bli bättre. Och hela tiden pusha sig själv och försöka ta nästa steg som hockeyspelare, och vad det steget är, det är svårt att säga så här nu. Utan nu är det de här två till att börja med i år, och jag skrev 2-årskontrakt. Så det är det jag fokuserar på, tiden här nu i Linköping, och bli bättre som spelare och hjälpa laget. Och vi ska försöka vinna något här nu. Så. Hur mycket koll har då Niklas haft på Linköping under de senaste åren? Ja, jag vet. Jag har mest följt liksom statistiksmässigt. Liksom. Jag har inte hunnit kolla att se matcher live eller så, utan det har varit svårt med där jag bott tidigare. Och så. Men det är mer, man följer resultat och så vidare. Och Linköping har alltid varit senaste åren i alla fall ett stabilt lag i serien. Då, så man har ju koll på de främre i tabellen och så. Men annars skulle jag inte säga så att jag har sån extra koll liksom, på Linköping, utan för mig var att komma hem till Sverige, till att börja med så fanns det inget speciellt lag för mig, utan det är ingenting jag har hjärtat åt i elitserien eller så, utan det är främst när jag gjorde mitt val i alla fall, det var att jag gick på vad som passade bäst för mig och vad jag tror på. Så. I vinter så kommer han att bära nummer 56 på ryggen, vilket är en hyllning till två viktiga människor i hans liv. Nej, det har blivit några nummer nu faktiskt. Så det var, jag visste inte vad jag skulle ta. Så jag gick lite på något som betyder något kanske. Och, 56 var väl att morsan och farsan är födda det året. Alltså. Det fick bli det. Tack för att du har tittat på Magasin 76 den här veckan. Vi är tillbaka igen nästa vecka, då vi bland annat kommer att ha en rapport från LOCs årsmöte. Som vanligt avslutar vi med en tillbakablick på det som är vår historia. På återseende. Skyhöga löner lockat till sig flera etablerade stjärnor. Spelartruppen kostar drygt 30 miljoner kronor. Och nu morras det i resten av landet. Andra
hockeystäder. De har aldrig sett Linköping som ett hot eller som något alternativ. Och nu kommer vi upp och dessutom säger vi att vi nöjer oss kanske inte med att komma 12 i Elitserien. Vi kanske har högre ambitioner än så. Det är klart, det väcker uppmärksamhet. Det blåser en kraftig medvind på Östgötaslätten. Linköping Lions är uppstickaren med en idrottssvulten stad bakom sig. Det är bara 11 år sedan klubben tvångsdegraderades till Division 2 med ekonomisk baksmälla. Nu går det spikrakt uppåt. I näringslivets hus i centrala Linköping hittar vi en stark orsak. Lejonkungen själv. Alltså det finns ingen naturlag som säger att inte Linköping så sig någon gång ska kunna bli svenska mästare i hockey. Ja, men det är en spännande utmaning, man vill vara med i den. Och det är ingen hittills av våra sponsorer som har sagt att nu har det blivit för dyrt så inte med längre. Utan när vi kommer ut så säger det är klart vi är med, säger alla. Och jag menar 550 sponsorer, tittar man på att var och en betalar lite mer än föregående år. Va? Så det är klart det blir ganska mycket pengar till slut. Näringslivsdirektören har fått hela stan och kapitalet med sig. I vinter kommer de att omsätta runt 60 miljoner kronor. Varav drygt hälften går till lönekostnader. VM-spelarna Thomas Johansson och Mikael Håkansson, utlandsproffset Jan Matschig och modobacken Andreas Pihl har värvats dyrt och skapat rubriker. Linköping pratar om en satsning i balans, men konkurrenterna rasar. Vad gör de för fel då? Ja, de skruvar upp lönenivån som bara gynnar spelare tycker vi och inte gynnar klubbarna. Det tycker vi är olyckligt och det är vi nog i varje fall 11 klubbar överens om i Elitserien. Alltså väljer man Linköpings HC så måste vi erbjuda oftast lite mer i lön och någonting extra som gör att man väljer att gå hit. Och så är det för en nykomling. Det är inte bara storföretagarna som sluter upp bakom LHC. Kommunen står som garant för nästa fas. En toppmodern arena med plats för 8000 åskådare ska byggas in till dagens Stångebrohall. Kommunalrådet som för 11 år sedan tvingade LOC till en ackordsuppgörelse tror nu benhårt på organisationen kring Elitserieklubben och ser vikten av framgång. Det finns en stolthet och självkänsla. Se små killar och även små tjejer sätta på sig LOCs tröja och lira bandy och hockey utanför på gatorna. Det betyder mycket tror jag i utvecklingen av stan och stans självkänsla. Hur är ditt eget ishockeyintresse? Ja, jag har försökt följa faktiskt de flesta matcherna den gångna säsongen. Och jag har nog ett rätt genuint sportintresse så att jag följer det här noga. Och det finns historiska skäl till idrottssuget. Visserligen blev handbollslaget Saab en gång i tiden svenska mästare. Kom igen, och Linköping har haft 2 fotbollsklubbar i Allsvenskan, en säsong var. Men det är också allt. Nu för de en tynande tillvaro långt ifrån de stora sponsorspaketen. Stans bästa fotbollsklubb heter numera Linköpings FF. I fjol var de 2 mål från att nå Superettan, men får fortsätta att harva i skymundan av ishockeyn. LOC får nästan 1 miljon kronor om året av kommunen. Fotbollen spelar en helt annan division, men eventuell kritik på orten är lågmäld. Vi tycker väl då att det kanske skulle komma någon krona från kommunen även till oss. Va? Men man har väl haft idéer om det, men den verksamheten har man, vad jag förstår, lagt ner. Att det finns inga pengar till oss. Det finns inte många kommunalråd som går till våra matcher. Va? Men det finns ju kanske en del kommunalråd som har VIP-platser i sallen. Va? 2004 ska den nya hallen stå klar. Samtliga VIP-loger är redan sålda, trots att arenabygget ännu inte är politiskt beslutat. Men hockeyns starke man litar på ortens offensiva sinne och sina nya dyra värvningar. Riskerna är större om den inte kommer, för då kommer inte Linköpings HC att finnas kvar som ett elitserielag i ishockey. Alltså det är inte så att vi ligger ner och dör imorgon, men alltså inom ett perspektiv så kommer inte vi att klara av att hålla den nivån. För det handlar tyvärr mycket om pengar i idrott, så är det va. Och vi måste öka våra intäkter kontinuerligt för att hänga med i den konkurrens som finns. För 10 år sedan bevisade Malmö IF att det faktiskt går att värva ihop ett svenskt mästarlag. Percy Nilsson, mannen bakom den framgångssagan. Vad säger du om Linköpings möjligheter att göra samma sak?
Ja, Linköping har ju säkert goda grunder för vad de gör. De har förmodligen också ekonomin hemma. Vad som är det svåra, som var kanske var lätt för Malmö, det var ju att vi förhandlade själv med spelarna och vi träffades och vi umgicks med dem på den tiden. Och det kanske det som är skillnaden idag, så måste man umgås med agenterna. Man måste prata med agenterna, så att få ihop ett lagbygge med bara med pengar, det tror jag är väldigt svårt jobb. Varför kunde du, men alltså då förmodligen inte dem? Ja, det var andra tider. Det är en helt annan värld som vi lever i nu. Då var det liksom spelare och klubb som gjorde grejen. Nu är det alltså agenterna och klubben som får göra något sånt här, va? Och då blir det genast mycket, mycket svårare. Det var ju naturligtvis pengar med i er satsning också, men du menar att det var lättare att svetsa ihop ett gäng, eller? Ja, det var något annat. När vi gjorde vår satsning så byggde det mycket på att vi skaffade jobb till spelarna, vi skaffade bra lägenheter. Jag hade diskotek själv och vi hade väldigt, väldigt roligt. Och kanske det som gjorde att vi fick ihop ett gäng. Och det är det som Linköping måste göra om de ska vara lyckosamma. Att de måste se till så det här blir ett gäng, för att det räcker inte bara med pengar. Jag har gjort det en gång och försökt och det gick inte. Det är det här som är intressant. Linköpings satsning och andra som försöker. Vart slutar det i den här agenttillvaron då, tror du? Ja, jag tror att klubbarna måste komma tillbaka till att vara klubbar. Det är de som bestämmer över hockeyn eller överhuvudtaget idrotten. Och inte det är agenterna som styr hur idrotten ska utföras och vem och var de ska vara. Utan jag tror att vi måste börja om från början. Vi måste satsa på vår ungdomsverksamhet och ge dem möjlighet att komma upp. Och då får behålla dem några år innan de försvinner kanske till Amerika eller vad de nu försvinner bort. Okej, tack Percy Nilsson. Vi lär höras vidare ifrån.